Okej, nu tror jag att det är dags att vi kör igång igen. Om de flesta ser ut att vara på plats. Innan vi lämnar öppet här för Axel Pettersson så skulle jag bara vilja säga några ord. Det är ju så här att min roll här består enbart i att moderera de här sessionerna. Jag har ju ingenting att göra med sammansättningen av det här fantastiska programmet som vi har fått lyssna på till nu snart 2 dagar. Utan det är programgruppen med hjälp av ett antal andra personer. Och jag skulle bara vilja presentera programgruppen och be dem resa sig upp. Och det är förstås under ledning av Thomas Scott som är projektledare. Thomas Scott från Västarvet. Maj Hellervik, Kulturförvaltningen, Göteborg. Henrik Sedig, Länsstyrelsen Västra Götaland. Örjan Hellström, Kultur i Väst. Carl Magnus Johansson, Riksarkivet, Länsarkivet. Johan Lindblom, Västarvet. Lars Lundqvist, Riksantikvarieämbetet. Thomas Scott har presenterat Västarvet projektledare. Och det är programgruppen. Och sen har de fått hjälp av Daniel Gunnarsson, Emma Carolina Granberg från Länsstyrelsen Västra Götaland och Anna Härdig från Västarvet. Jag tycker vi ger dem en stor applåd för deras fantastiska arbete. Så, tack så mycket. Så då återgår vi till programmet. Då vill jag presentera Axel Pettersson från Wikimedia Sverige som kommer att tala om sprid världskultur i världen med hjälp av Wikipedia. Välkommen. Tack så mycket. Och ljudet verkar höras bra också. Wikipedia har ju de flesta hört talas om vid det här laget. Det fyllde 18 januari. Det är liksom, de flesta har koll på den här, vad vi håller på med. Det som också är häftigt är ju det här att vi vill ju samma sak. Folkbildningsdelen i Wikipedia är ju så enormt stark och är ju någonting som vi lyfter fram väldigt ofta. Liam Wyatt som var Wikipedian in Residence redan 2010 på British Museum sa att we're doing the same thing for the same reason for the same people in the same medium. Let's do it together. Wikipedian in residence-biten finns i väldigt många olika former och har ju sedan det började där 2010 varit på väldigt många olika ställen. Både stora museer, små museer, organisationer, UNESCO och så. I Sverige så har det funnits ett antal. Riksantikvarieämbetet var tidigast ute där. Lennart Guldbrandsson var Wikipedian in residence och André Costa var Wikipedian developer in residence och gjorde mer teknisk utbildning, utveckling och lite så. SLU hade en Wikipedian som hjälpte dem att komma fram till hur kan de publicera, innan de publicerar forskningsrapporter och så, hur kan de förbättra Wikipedia-artiklar så att det blir en mer beständig kunskap än den fluga som ett pressmeddelande blir. Fler läser Wikipedia-artikeln och förbättrar man informationen där så ligger det kvar i ett längre tid också. SBU, Statens medicinsk-tekniska beredning, nu kommer jag inte ihåg exakt vad den heter, där har en läkarstudent hjälpt till att granska deras information och den information som finns på Wikipedia om mediciner och läkarvetenskapen och se till så att väldigt många som googlar och sen hamnar på Wikipedia när de undrar om sina sjukdomar, se till att den informationen är uppdaterad och mer korrekt och väldigt bra källbelagd också. För att det är ju extra viktigt när det gäller de bitarna. Och undersökningar visar att väldigt många läkare hamnar på Wikipedia också. Så att då är det ännu viktigare att det faktiskt är korrekt där. Det är jättemånga läkare som redigerar på Wikipedia också. Så att var inte oroliga för att det ska stå någonting konstigt där. Utan de är jättenoga med att allting är väldigt bra källbelagt och korrekt information där. De olika sätt som en Wikipedian residence kan jobba på institutioner är också väldigt spridda. Dels kan man vara att man bara är där och inspirerar, att man berättar om vad är Wikipedia, hur fungerar det, hur kan ni bidra? Lära ut, hålla kurser i att redigera, i att ladda upp bilder. Prata om licensiering, det här med att ja, men ni har ju jättemycket fint material i era samlingar.
Och sen vet ni inte hur det är licensierat. Det kanske är gammalt nog att vara public domain. Märk om det så att det framgår tydligt så att det kan laddas upp till Wikimedia Commons. De texter och rapporter ni skapar, släpp dem under en fri licens. På UNESCO så har John Cummings jobbat mycket med det och fått dem att istället för att slänga på en vanlig copyright-stämpel på de rapporter de publicerar så har de nu insett att om de istället publicerar dem under Creative Commons attribueringslicensen så kan de nästan rakt av kopieras till att bli Wikipedia-artiklar. Och det de också har upptäckt när de har mätt, för att först fanns det en liten oro att ja, men, tänk om folk slutade läsa våra rapporter på vår hemsida för att de finns på andra ställen också. Men det de har sett när de har mätt är att lika många läser på deras hemsida. Artiklarna på Wikipedia får jättemycket besök också. Så att helt plötsligt så har de dubblerat antalet människor som läser deras rapporter utan att egentligen göra något mer jobb annat än att säga att ja, men, istället för att den är upphovsrättsskyddad så att vi inte kan kopiera den härifrån så är den upphovsrättsskyddad så att den kan kopieras och användas här. Och helt plötsligt blev det dubbelt så många som läste det har skrivit. Det är ju ett jättebra resultat. Man kan driva olika projekt eller som André gjorde, teknisk utveckling. En del som är Wikipedian in Residence på institutioner, de skriver artiklar åt det museet till exempel. Laddar upp bilder, laddar upp data till Wikidata. Man kan också jobba med att återanvända information. Se till att här finns det redan bra information på Wikipedia eller på Wikidata till exempel. Som skulle kunna berika er databas och om det kopplas ihop. Ni bidrar med lite data här som ni har i er databas. Kopplar ihop det med de auktoritetsdata som finns på Wikidata. Wikidata, om det är nytt för er så kommer Alicia att berätta mer om det alldeles strax. Så att då får ni lite mera om vad det är också. Och när vi har kopplat ihop och sagt att den här personen som ni har ett ID-nummer på här är samma person med det här ID-numret som finns i de här andra databaserna. Och helt plötsligt så får man en massa information som man kan berika sin egen databas med också. Och få en mycket bättre databas på det sättet. Och att vara in residence kan finansieras och fungera på olika sätt. Liam Wyatt som var först på British Museum, han var volontär. Han fick ingen lön för det utan han gjorde det för att han tyckte det var viktigt och tyckte det var kul. I en del fall så betalar museet eller institutionen lön till den de anställer. Gör det som ett konsultarbete. När jag var in residence på världskulturmuseerna förra våren så var det ju i min anställning på Wikimedia Sverige där jag får lön från Wikimedia Sverige och så betalade världskulturmuseerna till Wikimedia Sverige så att det var ju liksom ett konsultarbete åt det hållet som vi gjorde. Det kan vara heltid, det kan vara deltid, det kan vara en dag i veckan, det kan vara någon dag i månaden så att det finns alla möjliga olika former i det här. Hur man kan göra också. En del får ett skrivbord på den institution där de är och sitter där och jobbar. Andra är på distans i en annan världsdel för att man behöver inte alltid vara på plats när man jobbar på ett sånt nät uppkopplat sätt så att man gör det på det sättet. Jag var som sagt in residence på Statens museer för världskultur förra våren. Så att några dagar i månaden så var jag på plats på mestadels etnografiska men också på Världskulturmuseet här i Göteborg. Hade skrivstugor med personalen, höll kurser. Vi laddade upp bilder, ungefär 2,500 bilder laddade vi upp från olika samlingar från Mexiko, från Madagaskar och lite olika platser. Så att vi jobbade med de bilderna också och såg till att de kom till användning i artiklar och berättade för de andra språkgemenskaperna på Wikipedia. Det finns ju på 304 språk tror jag är nu. Så att bilder från utgrävningar i Mexiko gör sig förvisso bra på svenska och i svenska artiklar. Men om man berättar för svenskspråkiga gemenskapen så finns det ju ett mycket större intresse för bilder från Mexiko där. Så att det jobbade vi med. Vi hade ett antal interna och några publika skrivstugor där vi bjöd in allmänheten också. Totalt under de aktiviteterna så var det 24 medarbetare på världskulturmuseerna och 12 andra som kom och skrev 51 nya artiklar och redigerade ytterligare 300 artiklar. 312 000 tecken knåpade de ihop under de här
träffarna som vi hade. Så att det är en hyfsat bra produktion där. 2,500 bilder och sen 25 ljudfiler som laddades upp också som var lite extra häftiga. De var inspelningar från början av 1900-talet. Någon sån förmodligen vit människa som reste runt i Afrika och spelade in sånger och som fanns bevarade på vaxrullar. Så att det är inte direkt bra kvalitet på det, men det är ju det enda som finns därifrån. Så att det är jätteroligt att lyssna på dem. Jag ska inte spela upp någon här för att det låter lite för språkigt för att kunna bjuda på det. Men ni får gärna lyssna på det sen när ni kommer hem till era egna kontor istället. Och det som man kan få ut av personalen på en institution när man gör ett sånt här projekt. Jag är ju oftast ute efter att få ämnesexpertisen. Jag brukar alltid när jag pratar om det här säga att ni ska inte skriva artikeln om ert eget museum. Det kommer med där nere under PR för att SMVK har ju medarbetare med sån enorm språkkompetens så att när de insåg att det finns ju ingen artikel på kinesiska om världskulturmuseerna, men då skrev ju den medarbetaren som skriver flytande kinesiska artikeln. Och det är klart att man kan göra så också, men tanken är ju inte i första hand att förbättra artiklarna om sig själv utan att bidra med den ämneskunskap personalen besitter. Visa upp samlingarna. När man nu har laddat upp de här 2,500 bilderna så vill man ju få ut dem i artiklarna så att de faktiskt syns. Jag menar som Anna och Karin pratade om tidigare, att det blir ju en enorm mängd visningar av det här materialet. Världskulturmuseerna är inte lika häftiga som Nationalmuseums, men det är ju ändå imponerande siffror. Städa metadata. När man gör en sån här uppladdning med många bilder samtidigt så blir det så där att man börjar med att matcha fälten som används många gånger och tar de nyckelorden som används många gånger. Men sen på slutet när det bara används en enstaka gång, då blir det så där att nej, men då lägger vi någon mer övergripande kategori eller skarvar lite där. Men när man sen har gjort den uppladdningen och inser att ja, men här kan jag ju förbättra beskrivningen eller här kan jag förbättra kategoriseringen på Wikimedia Commons, så kan man sitta och göra det då när man har såna här personalskrivstugor. Inför att en utställning som heter Afrika pågår öppnade på Etnografiska museet så hade vi en skrivstuga där med fokus på personer som omnämndes, platser som omnämndes, så att just för att statistiken på Wikipedia, det är, alla artiklar kan man se, vem som helst kan se hur många gånger en artikel visas. Och då är det ju ganska häftigt att veta att just inför Gustav Adolfsdagen så är det bra att kolla till den artikeln för att antalet besökare som läser den artikeln drar iväg just den dagen. När man skickar ut ett pressmeddelande om att nu öppnar vi den här utställningen så kommer folk att hamna på Wikipedia och läsa den artikeln. Har man förbättrat informationen där redan innan så får ju alla en bättre kunskap och en bättre vetskap om vad som har hänt. Så att, det är bra att när någonting händer, när en person får ett fint pris eller när det är en filmfestival, förbättra artiklarna om de personer som är med där. Så att det kan man göra som sådana projekt också. Varför ska man ha en Wikipedia in residence? En av anledningarna, det är ju att prioritera. Sen jag för snart 7 år sedan började jobba på Wikimedia Sverige med att koppla ihop glamarbetet och Wikimedia-arbetet, så har de flesta centralmuseer jag har varit ute på och träffat sagt att jättebra, men vi har inte tid. Vi gör redan så mycket. Vi behöver liksom att någon pekar med hela handen och säger att vi behöver göra det här i ett projekt så att vi får sätta av tid till det. För att det är inte riktigt så att tiden räcker till. Vi gör redan det här och det här och det här, och då behövs det att då kan en Wikipedian in residence komma in och säga att ja, men nu ska vi prioritera på det här området. Vi behöver inte göra allting samtidigt, men vi kan koncentrera oss på det här. Koncentrera aktiviteterna på inför en utställning. Om man vet att jo, men vi kommer att
visa upp de här tre personerna, konstverk av de här tre personerna. Ja, men då tittar vi på artiklarna. Vi vet att det kommer många besökare från Ryssland till vårt museum. Ja, men då förbättrar vi, och någon i personalen kanske kan ryska. Ja, men då kan vi förbättra artikeln på ryska för att nå ut bättre till den gemenskapen. Aktivera. Nu har jag gjort det här. Jag har ju varit runt på jättemånga museer och berättat om Wikipedia. Och många har lite sådär intresse av att ja, men det är kul, vi vill göra mer. Men vi vet inte hur vi ska göra. Vi har glömt bort det sedan den här första workshopen för 6 år sedan eller någonting sånt där. Så att vi skulle behöva aktivera oss igen. Vi skulle behöva få en påminnelse om hur var det egentligen vi redigerade. Sen vi började med det här också, då fanns det bara wikitextredigering. Nu finns det Visual Editor som gör att det är mycket lättare att redigera. Så att man kan behöva uppfräschas på, det är inte så svårt längre. Man behöver inte kunna så mycket tekniska kommandon. Att ladda upp bilder har blivit mycket lättare också, så att man kan göra det på ett bättre sätt. Så att därför tycker jag att ni ska fundera över det här med att ta in en Wikipedia in residence till era museer. Man kan antingen kontakta oss på Wikimedia Sverige, eller så kan man kontakta Wikimedia-gemenskapen och undersöka om det finns någon volontär som vill göra det. Också här på Landsarkivet i Göteborg så är det volontärer som har varit med också och hållit det evenemang. Och med det så säger jag tack, och tror jag någon är på väg upp och säger att det är öppet för frågor. Ja, varsågoda för frågor. Dirk heter jag och ökänd så småningom. Wikipedia, ni måste ju ha uppdaterade sidor, annars är det ingen som läser. Så jag förstår att ni gärna vill att folk uppdaterar regelbundet. Men hur funkar det? Världskulturmuseet omnämns ju på ett otaligt antal sidor. Har ni någon sorts sökmotor där man kan se på vilka sidor Världskulturmuseets bilder finns? Kommer ni att tipsa sådana museer om på vilka sidor de finns och vilka som behövs en uppdatering? Det är helt korrekt att Wikipedia behöver uppdateras, och tittar man på många museer så står det att chefen är förmodligen i några fall den som är nu, i några fall den som var tidigare och i många fall den som var ännu tidigare. Så att sådana saker behöver uppdateras. Och till varje artikel finns det i vänsterkanten under pusselgloben en länk som heter sidor som länkar hit. Så tittar man på den så får man se vilka andra artiklar länkar till den här. Och där kan man ju få ett hum om, har jag uppdaterat någonting här så kan det vara bra att kolla i de andra artiklarna som länkar dit. För att om jag har uppdaterat i artikeln om ett museum att de har fått en ny chef, så behöver jag förmodligen uppdatera i artikeln om personen som var chef och säga att nu är den inte längre chef för det här museet, utan nu är den för det här museet, för den har flyttat till ett annat museum. Och då behöver jag uppdatera den artikeln också, så att då sitter man där i 2 veckor och backar tillbaka och rättar hela kedjan över museichefer som flyttar runt mellan olika institutioner. Vad gäller bilder så finns det också verktyg som visar på dels hur många visningar de får och i vilka artiklar, på vilka språkversioner de används. Så att den statistiken går att få tag på också. Och man kan se, används de väldigt mycket på bara ett språk, men för att den språkgemenskapen har hittat bilderna och börjat lägga in dem och använda till att illustrera artiklar, men inte andra språk. Men då kan man tipsa på diskussionsforumen för den språkgemenskapen och säga att här finns det bra bilder. Använd dem också. Någon ytterligare fråga? Så finns det tid. Är det så att är det många museer som inte vill samarbeta med er, och varför, vet du? Varför i så fall? Ja, så det är väl så där. Jag tror nog egentligen aldrig något museum har sagt aktivt nej till samarbete. En del museer har inte tagit sig tiden till det och inte prioriterat det.
och därför inte samarbetat. Några museer, där är det väldigt personbundet att en människa är intresserad av att samarbeta och driver projekt och gör aktiviteter. Och om den människan flyttar till ett annat museum, ja, men då hänger samarbetet med dit istället för att vara kvar på det förra museet om ingen tar upp det där. Så att, så att det är nog ingen som inte vill samarbeta. Sen är det ju alltid så där att en del museer har inte bildmaterial att bidra med till Commons och så av upphovsrättsliga skäl. Men fler och fler börjar ju inse nyttan med att faktiskt få spridning på sitt material. Att det är väldigt få som kan ta sig till Sverige och in genom dörren på ett museum, och vill man visa upp det fina material man har, ja, men då är det ju bättre att vara där folk faktiskt läser om det och tittar på bilderna. Det tycker jag med. Tack så mycket. Tack. Tack. Varsågod.